Tjena YouTube, välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi göra någonting riktigt roligt som vanligt. Det är så här att season 8 har ju varit här ett tag nu. Och jag måste bara fråga er som kollar, är det någon som har haft full Mythic Inventory? Av det som går i alla fall. Det går att ha 4 slots av Mythic Inventory. Men är det någon som har haft alla 4 Mythic i en och samma inventory? Det är det jag ska göra idag. Jag ska skaffa en full inventory av Mythic och se hur bra det är, eller hur svårt det är att skaffa alla Mythic i solo. Solo. Inte squad, inte duo, i solo. Okej, okay, jag hoppas ni kommer gilla videon, för det händer många roliga grejer i den. Tumma upp videon om ni gillar det jag gör. Subscriba jättegärna och använd supporta Creator Code Kebab, för det supportar mig väldigt mycket. Så hoppar vi in i videon, ha det fett, vi ses. Hej. Vad säger ni om denna skin combo då, från skala 1 till 10? Jag vill höra riktiga åsikter. Vad kan det ha varit den snyggaste combo jag haft ever? Den är nästan värd att spara. Skala 1 till 10, det måste ju vara en enkel 9, eller? Okej, i alla fall. Det jag behöver göra nu först och främst, det är att ta bottarna. Det känns A och O. Hur dödar man denna bossen här? Det känns ju typ omöjligt. Jag behöver hitta... Aj, det här kommer inte gå. Jag har redan ångest över denna challengen. Kommer jag ens kunna hitta 4 stycken Mythic? It's impossible! Som mina italienarkomska skulle sagt. Passiballe! Bellissimo! It's passiballe! Passiballe! To find the mysticrinio! Jag behöver ju en snäll stream sniper. Vad fan är Joel? Inte Joel här. Alltså, kan man inte bara köra över bottarna så de dör direkt? Alltså, denna skin-kombon. Den var riktigt snygg. Den här är väl värd att spara. Eller vad säger ni? Ska jag spara eller hutta denna? Alltså kolla. Ärligt. Den är riktigt nice. Lite så här feminin. Men ändå nice. Inget fel att den är där liksom. 4 Mythic ska jag hitta. Vem kom på denna dumma idén? Hitta 4 Mythic. Vem kom på denna idén? Jag fattar inte. Det här var ju den sämsta idén man någonsin har kommit på Kebbe AB. Woo! Oh, okej. Okay. Ja, han lät mig leva i alla fall. 3, 2, 1, 0. Vad är hon här nu då, ha? Ah, hon finns ju inte längre. Vad är Sloane? Vad är Sloane då? Vad är det hon kan gå någonstans? Ah, hon är på den andra bron. Hon är här borta. Är det det ni menar? Oh! Såg ni det movet eller? Det var inte ens meningen att grappla henne. Jag skulle edita tillbaka väggen. Lite tur har man ibland, men det får man ju ha, eller hur? Nej, Sloane är död, eller hur? Visst är Sloane död? Då är den som dödade Sloane där, enligt mina beräkningar. Så har han Sloane-vapnet. Tror ni mig? Någon som vågar tro på mina ord? Nej, jag har ingen bensin. Fan med. Det är ju han som har Sloane. Alltså 100% att han har Sloane. Där har jag en annan bil. Jag måste jaga han. Alltså detta skinnet var så himla snyggt. Jag överdriver inte ens. Kom inte med dig. Är det han? Nej, det är inte han. För då hade han inte skjutit mig med det vapnet. Här är han. Är det ett Mythic-vapen jag ser? Det är för fan. Vänta nu här. Där har vi ett Mythic. Men vad fan, det är ju någon annan som ska vara på dig. Jag har så dålig shotgun alltså. Det här är legendary fan med. Jag har inga mats. Jag har mats, men jag har dålig pump. Jag har inte ens en pump. Alltså det var precis på gränshåret. Båda de har slurp shack jag. Det här är ju next level Elvis. Han är typ stendöd. En avlid. Thank you. Thanks. Så, han hade ingenting. Vad är nästa då? Vi har en till här uppe. Kan jag hugga ner detta? Det känns långsökt.
Men är det någon som är långsökt så är det jag. Han har en RPG med. Han får in den. Hur hinner han ens ladda RPG så snabbt? Nej, han har den. Roligt. Jag är död. Men alltså, snacka om att ha mats och heals. Fy fan vad detta är orättvist. Jag har inte mats detta. Åh, fy fan vad orättvist. Fy fan vad orättvist. Det där är det sjukaste. Orättvisheten. Det där är så himla orättvist. Och inte rättvist. Och allt vad det heter. Fy fan. Just then we got a problem. Just then we don't have a problem anymore. It's everything is secured. Alltså, går det inte att bygga någonstans här? Häst! Fan, bara hoppa igenom backflip igenom där. Jag trodde inte att hon fick plats där, men det gjorde hon. Så, nu ska vi se här när han får stryk. Vad fan är de skjuter på då? Vad håller de på med? Ja, men av... Ja, det här är ju så svårt. Ska jag ens kunna få min första mythic innan någon kommer döda mig bakifrån? Nej. Jag vet inte ens om det är möjligt. Jag skjuter åt ens på rätt person. Oh, jävlar. Där har vi henne, Dr. Sloan. Så, där har vi den. Där har vi första mythiken, så. Nu är alldeles klar. Nej, nice. Så, okej. Nu är det bara 3 mythics till. Finns det hopp? Finns det tro, hopp och kärlek eller? Eller är det kört? Jag tror det är kört. Hur ska jag hitta 3 mythics till? Vem söker jag lura? Hur hittar jag de andra då? Hur hittar jag de andra mythicsarna? Behöver jag gå dit och farma en sån här sideway? För att få 2 mythics till. Är det det jag behöver göra? Åh, vad du är ägd, ditt lilla... Så ja. Let's go. Good for bad när det finns småsten. Hur många gånger ska jag behöva säga det egentligen? Nu har vi dock problem. Jag har ingen heal. Fan, nej, så jag känner mig så stressad. Jag kommer ju aldrig nå fram. Jag kommer aldrig få 4 mythics. Vi tar den så. Och så slänger vi den där. Och sen... Fan, men jag blir störd av den ankan. Tar vi en död. Så, finns det någon mythic? Jag tror jag ser mythic. Jag ser mythic. Jag ser. Åh, jag får panik. Fan med. Alltså, så många mythic. Åh, alltså det här är panik. Alltså, man får ju verkligen spänna varenda hårstrå man har på kroppen för att döda den här. Shit alltså, där har vi det. Alltså det är inte att leka med denna bossen. Där har vi en. Oj, vi har inte van vid edit och release-grejen. Han där sitter och håller på med bandage. Men varför kan jag inte bygga där då? Där har vi han. Ge mig mythic nu då. Nej. Fan med.
Okej, nu måste vi fokusera här. Hur många sådana crafting-grejer har jag? Jag vet inte om jag fattar noll eller om ni fattar allt. Där ja, så. Och nu då? Men har jag tillräckligt mycket för båda vapnen då? Nej, det har jag inte. Jag ska göra två. Jag ska göra full mythic. Nu har jag ju bara två. Halleluja, jag ska ju fixa den med. Det är riktigt dåligt. Jag kommer aldrig få två mythics till. Jag tror inte jag kommer klara detta, va? Ser man vad de är? Där är ju en. Innebär det att någon på mappen som lever har den sista Venom-grejen? Eller? Kan vi tolka det som det? För där är ju en. Då borde den sista vara någonstans här. Eller? Så det är ju positivt. Så mitt enda hopp är att någon jag dödar faktiskt har massa sådana här sideway-grejer. Där är han har den. Jag behöver den. Ja. Nej. Bygg för fan. Där har vi den, så. Okej, det finns hopp allihopa. Det finns hopp. Vi ger inte upp än på Kebab, det vet ni va? Vi är inte de som ger upp i första hand. Jag kan fortfarande få exakt alla mythics. Okej. Det är liksom hela mitt mål. Men först och främst så behöver vi gå och ta hans mythic. Den där, ja. Utan att döv han där uppe, precis. Hoppet är över, det är för svettiga folk här inne. Oh my god, jag vill ju typ ut och ta hans grejer men jag har inte heals till det. Hur löser vi detta nu då? Han har Venom där borta, det är den jag behöver. Men han där uppe har ju sån jäkla high ground. Kan inte alla bara skjuta på honom eller vad håller ni på med? Där är grejerna jag behöver. Okej, har jag tillräckligt nu? Har jag tillräckligt? Nu måste vi kolla här. Nästan. Åh, jag behöver döda en till. Jag behöver döda en till och ta Venom. Åh, det finns inget hopp längre. Jag är ledsen om att säga detta. Men det finns hopp. Jag har hajten här. Där är Venom. Han måste dö och jag måste ner och ta hans grej. Never mind. Armored walls finns ju i Fortnite. Jag hade glömt det. Hur lever han fortfarande? Snälla någon, jag har inga mats. Jag har inga skott. Jag kan inte vinna detta. Jag vann. Där har vi den. Nej! Alltså va? Har jag failat? Jag failade då, eller hur? Alltså jag failade med min challenge men jag vann. Failade jag? Eller klarade jag det? Jag hade ju full inventory där ju. Win men fail. Ah, det var ju typ en fail eller typ en win. Nej, jag måste söka igen. Hej Kevster, jag är ditt största fan. Ah, men vad roligt att du gillar mig. Ja, vad roligt. Med att lira eller på söndag. Jag vänder. Hur mycket ska man träffa han? Nu dör jag garanterat av en andra. Ja, du är svägt. Så, tack och hej. Nej, nu är det ju panik. Du andra som jag hjälpte precis. Kan du komma nu eller? Ha? Jag lever. Lever jag länge till? Åh, jag lever. Åh, jag är så grym. Alltså, hur lever jag? Där har vi den. Jag fattar att jag lever. Där har vi två mythics. Det där är så himla sjukt. Så, nu behöver jag bara två mythics till. Sen har jag fan i mig klarat detta. Där har vi han. Så, tack och bort. Ha det fett, hej.
Alltså jag ger upp alltså. Jag ger fan i mig upp. Vad är det som händer? Jag hinner ju liksom inte kolla på vad det är jag får upp innan någon annan kommer och drar in mig. Kan vi bara agree to disagree nu och låta mig hitta exakt vartenda mythic-vapen i spelet? Då blir jag jäkligt glad, alltså jäkligt glad. Där har vi Venom. Om jag går ta den redan nu så har vi fan sparat så himla mycket tid. Fan, min bil. Åh! Oh. My god lord, fan, yes, gött. Åh, oh, nice. Okej, okay, där har vi den. Så tar jag upp den så ingen kan se den på mappen. Kan jag få överleva nu? Jag ber. Jag har ju till och med en lila. Kolla. Nu kommer de. Han har ett HP! En bygg! Alltså jag blir så ledsen! Alltså det går inte! Det är omöjligt! Det går inte! Det är helt omöjligt! Det går inte att få fyra mythics i solo. Det är omöjligt! Har vi den igen då? Alltså vem gör sånt här alltså? På riktigt. Let's go. Där är den. Oh. Nej, min mus. Åh, oh, alltså hade jag dött där på grund av musen. Då hade jag gråtit. Då är vi i samma stadie som innan då. Stadie Pharma Mythics. Har vi han? Och vad har han då? Där har vi han, så. Tack. Varför har ingen av dem mats eller så? Ingen har ju sånt som jag vill ha. Där har vi en. Snälla, säg att du har lite sånt skit nu då. Nej, han har den andra Venom. Nej, han har ingenting. Kom igen nu då, ha det. Nej. Det är ingen som har det. Det är inte en enda kotte. Ja, jag har det. Jag har det. Där. Så ja. Okej. Hur löser vi detta? Har ni sett en sån här inventory innan? Har jag klarat det? Jag har klarat det! Woohoo! Alltså jag vill ju gärna vinna med, men det är fan inget krav längre för att vinna. Alltså klarar jag inte det nu. Va? Stängde sen av den här strålen eller vadå? Vad fan är det? Aj fy fan vad detta har tagit lång tid. Ni anar inte. Alltså ni anar inte hur lång tid detta har tagit. Jag tror inte det. Alltså över 2 timmar har detta tagit. Långt över 2 timmar. Nu har jag ingen heal dock. Och man kan ju inte få 5 mythic-vapen. Men har ni någonsin sett 4 stycken mythic-vapen i en solo? Alltså det här är panik. Det här är panik utan dess like. Nej, min mus! Min mus! Nej, jag skyller på musen om jag dör nu. Det måste jag göra. Min mus dör precis. Jag skyller på musen. Det är musens fel. Det där är musens fel. Den här musen ska hutta ut genom fönstret. I alla fall, I don't care. I don't even care om jag förlorar den. Jag fick äntligen 4 stycken mythic i en och samma inventory i en solo. Är det någon annan som har fått 4 mythic i ett och samma game i en solo? I ett vanligt solo-game, så please tell me. Det kändes omöjligt. Det tog 2 veckor. Ja,
I alla fall, se detta på YouTube och gilla det jag gör. Tumme upp videon, subscriba, så ses vi nästa. Peace out!